åktur. Utgången har ni på vänster sida. Och glöm inga lastplan på vägen. Men nu att lyfta mot din säkerhetsbygg. Och för nästa gäng som ska åka, vill jag påminna om att lämna era lastföremål på andra sidan av tåget. Och det gäller även era kepsar, glasögon och era mobiltelefoner. Tåget, klättrar ni från säkerhetsbältet och blattar med till ner i era säkerhetsbygeln. Vi vill komma och kontrollera ditt bälte först. Dra inte ner i säkerhetsbygeln, tack. Slow part at the end. Yeah. I still don't know if I like the front or back better though. Or would it be a middle coaster? Okay, really, like, I'm going to go.
That weird slow part at the end. Yeah. I still don't know if I like the front or back better though. Or would it be a middle coast?